ska den hänga rakt. Så har vi en liten markering på ryggen där. Amerikaklockan. Och det är nästan över 20 år sedan nu. Och då var jag var ju förstås otroligt smickrad över att få ställa ut på konsthallen. Då jobbade jag som en dåre i säkert 3-4 månader och gjorde liksom mycket av den traditionella slöjden. Jag menar skedar, slevar, skärbrädor, stolar, pallar. Funktionella saker som hade liksom en estetisk slöjdkaraktär så att säga. Och så skulle jag ha då pressvisning på torsdag kväll. Och då kommer Leif Larsson upp på museet. Och det var en jävligt bra kulturredaktör. Skrev intelligenta, välformulerade liksom, recensioner i Västerbottens-Kuriren. Och så kommer han upp och så säger han, jaha, hur känns det att vara konstnär i länets största konsthall, säger han. Och jag bara tittar på honom och sa, konstnär? Du, jag är ingen konstnär, jag är slöjdare. Att där det började för mig, det var ju med att jag gjorde en kniv med min pappa. Min pappa Ville var ju en otroligt duktig slöjdare. Alltså. Så han hade ju en verkstad i källaren i Vilhelmina där jag växte upp. Även i Luleå i vårt pojkrum när jag var liten. Det var ju liksom, som jag delade med min lillbrorsa. Det var ju huggkubbe och hyvelbänk och bildhuggarjärn på väggen och sådär. Min mamma höll på och tovade och vävde och broderade och sydde och var otroligt duktig på färg. Så att jag har fått mycket färgkänsla från henne. Jag liksom den börjar komma fram och mejslas fram och man känner att ja, det här kanske är rätt bra liksom. Det här kanske håller. Nu ska jag göra någonting här. Och så bara... Och så tycker man att det är jättebra i en vecka. Och sen 3 veckor senare, vad fan, den där knoppen är ju för stor. Den här delen är ju för stor. Där ska jag gjort annorlunda. Så måste man göra en till. Och det där slutar ju aldrig. Man kan inte hejda sig. Man måste liksom bara göra en ny. Nej, vad fan, så det är klart du ska kalla det konstnär. Du kan ju ta bättre betalt för grejer. Och jag blev förbannad. Det var som att någon slog mig i magen. Alltså, rakt av. För jag vägrade identifiera mig som konstnär. Och han tyckte det där var rätt kul. Lite intressant att jag blev provocerad. Han märkte ju det. Så han tvingade väl mig mer eller mindre att liksom definiera. Men vad menar du då? Vad är det för kriterier för slöjd? Du måste ju liksom berätta det. Så jag beskrev det där som att jag satt i ett rum med 4 väggar. Alla de här 4 väggarna, de liksom kommunicerar med mig och huggkubben. Och vad jag gör hela tiden. Det får vi ge dig. Som ett spräckjärn och så tar man en fet klubba. Och fördelen med den här raka björken är att den klyver sig jävligt bra. Så att det blir liksom rakt i ytan så. Och om du tänker att första väggen är materialväggen. Där liksom all den här kunskapen om dels träslagens olika egenskaper. Men sen om det krokvuxna, hur det klyver, hur det torkar, hur det står mot röta, vad det har för egenskaper. Spelar roll för vilket träslag du väljer och var du kan hitta det. Om du ska göra ett hållbart träföremål, då borde egentligen fiberriktningen, alltså den väg som träet har växt, den borde följa formen. Som till exempel om vi tar den här, det har inte jag gjort, men jag har fixat till den åt en kompis. Här har ju en vril som har växt som en rundel så på träet, som en liten kula som sticker ut på trädet, en boll. Där är ju fiberriktningen följer ju den här formen. Så den här kan vara extremt tunn. Jag skulle kunna sopa in den här i väggen och den skulle hålla hur bra som helst. Likadant är det med skedarna och slevarna där man försöker följa fiberriktningen i botten på skedarna och på stolarna, på karmarna och ryggbrickorna, benen. Man följer formen. Här jobbar jag då i någonting som heter täljhäst. Och det är
uråldrigt redskap som är ganska smart, för att när jag pressar pedalen ner här så låser det här huvudet fast ämnet på så att jag kan jobba med någonting som heter bandkniv, som är det här redskapet. Och andra väggen är liksom verktygsväggen, där all den här liksom tekniska skickligheten med att jobba med kniven till exempel. Pappa har lärt mig 10 olika täljgrepp som är otroligt användbara för att bli snabb och effektiv och kontrollerad och säker också när man täljer. Konservöppnargreppet. Där jag liksom sätter tummen här och så sätter jag kniven så och så bryter jag upp så. Då får jag liksom en klyveffekt. Yxteknikerna och spräcktekniken och allt det där som faktiskt påverkar hur grejerna ser ut när de kommer ut sen, hur de blir. Om du väljer ett bra material, det som har den här krokiga eller för den del raka formen, så är det betydligt enklare att jobba för hand. Då funkar det att jobba för hand. Är det kvistigt, är det vridet, då får du ett rent helvete när du jobbar för hand. Det är sånt som du kan köra över med maskiner, men jobbar du för hand så går inte det. Det är liksom helt omöjligt. Så här har du krokvuxen björk, här till karmarna, krokvuxen ryggbricka, rakvuxna ståndare, betappar hela vägen in, så krokvuxen hägg i benen. Alltså materialen, tekniken är ju jätteviktiga för att bestämma varför den här slöjdade föremål ser ut som det gör. Så det var materialväggen och verktygsväggen, och sen så har du en tredje vägg som är en stor fet jävla vägg, flera meter tjock, som är traditionsväggen, som är 25 000 års ackumulerat praktiskt kunnande i att överleva. Att ta tillvara på naturresurserna, alltså de olika materialen. Trä i mitt fall, men det är ju skinn, det är järnet, det är de textila fibrer. Ett av mina käraste ägodelar, och det är en vrilkåsa som är gjord av min pappa när han var 87 år. Jag menar på 1600-talet då kunde man ju faktiskt, man kunde allt det här. Alla kunde det. Alla var inskolade i att kunna göra saker och ting och överleva. Utan att tveka. De kunde inte läsa, de kunde inte skriva, de kunde fan liksom ingenting sånt. Men de kunde överleva. Och idag är det precis tvärtom. Folk har knappt vet knappt vad en läderbit är, riktigt läder är. Och det här menar jag då på i förlängningen liksom urholkar människans självkänsla någonstans. Att stå i världen, se på träden, se på åkrarna, men inte veta hur fan man ska kunna ta hand om det. Det är ju liksom, det måste ju verkligen urholka någon slags. Och vara helt beroende på en kommersiell marknadsliberalism. Så. Och den där tredje vägen menar jag, den är ju jättetung, traditionsvägen. För där har man ju liksom trial and error. Man testar en jävla massa grejer och vissa grejer har funkat och andra inte. Och den kunskapen ska vi ta tillvara på. Det som jag tycker är roligt med det här, det är ju att formen får växa fram medan jag jobbar. Så därför så liksom grovbearbetar jag ett ämne och så bestämmer jag under arbetets gång hur formen ska bli. Och det är klart, det tar ju mycket längre tid, men samtidigt så förtjänsten är att jag får en kreativ process när jag jobbar. Men sen har vi den fjärde väggen som jag tycker är mest spännande, och det är ju folkkonstväggen. För där, det spelar fan ingen roll hur fattiga folk än har varit, så har man ändå försökt dekorera och pynta de här vardagsföremålen som man har jobbat med. Och där finns ju liksom människans glädje över livet. Och den folkkonsten har jag hamnat i liksom mer och mer i år. Så när jag sitter där i verkstaden med den där huckhubben där och jobbar så är liksom innehållet i de där väggarna, de är som uppkopplade med wifi liksom till huckhubben. Så jag refererar hela tiden mot de här kunskaperna som jag har. Så att någonstans där, fast den här liksom intellektuella analysen av slöjd var, som han mer eller mindre tvingade mig att göra, och det var jävligt bra, för att skulle jag inte ha blivit lite provocerad av det här, hade jag nog aldrig reflekterat på det här sättet. Så
Så nu har det blivit de 4 väggarna liksom i min intellektuella så här, överbyggnad av vad slöjd är. Ordet slöjd, det kommer ju faktiskt från vikingaspråket. Där man sa att man var slög.